Du hører på Portrettpodden, podcasten hvor jeg setter ned for å prate liv og fag med mine aller største helter. Mitt navn Mats Lasse Jangås. Den svenske vokalisten og Grammys-vinneren Amanda Ginsberg har på få år tatt publikum med storm. Hun vant den svenske Grammys-prisen for sitt debutalbum «Jo har funderat på en sak» i 2018, og fulgte like igjen opp med enda en Grammys for oppføringsplata «I det lille hender det meste» fra 2020. Ginsbergs musikk ligger godt forankret i svensk jazz-tradisjon, i lignende landskap med storheter som Monica Zetterlund og Lisa Ekdahl. Jazz, folkemusikk, vise og pop-elementer smeltes elegant sammen til et helhetlig lydbilde. Og torsdag 16. mars står Amanda Ginsberg på scenen i Tromsø, i regi av Nordnorsk Jazz Center. Og i den anledningen satte man ned for å prate med Amanda om jazz, om livet i Sverige, om inspirasjon, det å bli sammenlignet med Monica Zetterlund, å vinne Grammys for sine to første album, og mye mer. Episoden foregår på svensk, og jeg beklager på forhånd for mitt spede forsøk. Med det ønsker jeg dere riktig god fornøyelse, og her er Amanda Ginsberg. Du lyssnar på Portrettpodden. Podden där jag pratar om livet och jobbet med mina största hjältar. Jag heter Mats Lasse Jangås och grunden till att jag talar svenska blir ganska snart tydligt. Min nästa gäst är en av de spännande och starkaste rösterna inom svensk jazz. Hennes debutalbum Jag har funderat på en sak hedrades med Grammys. Detsamma fick skiva nummer 2 i Det lilla händer det mesta. Plattan vi gjorde igen är nu på vinyl i en limiterat upptag. Skynda dig att beställa. Det ska jag göra. Hon står snart på scen i min hemby Tromsö, men innan dess är hon här med mig. Amanda Ginsberg, välkommen till Portrettpodden och förlåt om min svenska är fruktansvärt dålig. Men min norska är ännu sämre. Ja, okay. Så det är, ja, tack så mycket. Tack för att du pratar svenska. Ja, det minsta jag kan göra när du önskar att vara med. Så hoppas vi att det går bra. Ja, jag tror att jag förstår ganska bra norska. Men ibland så... Ja. Jag tror det blir bättre om jag försöker tala svenska än att jag ska tala riktigt snabbt på Tromsö-dialekt. Nej, tack. Ja. Ja. Tänkte det på gott. Ja. Alltså de flesta som hör på vill naturligtvis känna dig från din musik. Men bara för att ge en snabb introduktion. Du är då från Stockholm? Jag är från Stockholm. Jag är uppvuxen i Stockholm. Jag har bara bott i Stockholm. och gått lite, ja. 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 Och du är, alltså som jag sa i introduktionen, du har fått 2 Grammys för årets jazz för dina 2 första plattor. Om jag börjar där, ska vi se om jag finner min fråga här. Det är stort och välförtjänt erkända för din musik, men gör det då att du känner på en slags förväntanspress eller för nästa album, eller hur känns det? Ja, absolut. Det är ju speciellt när man ger ut sitt första album. Då för mig var det så att liksom, här är en samling låtar. Man liksom samlar ihop kanske mycket som redan finns, som musik jag skrivit tidigare. Och liksom, för mig var det första albumet mycket att jag gav ut det för att kunna komma ut och spela mer. För idag behöver en arrangör, en bokare, vill ju höra vad det är den ska boka, såklart. Ja. Och idag är det ännu mer så mot vad det var för 10 år sedan, tycker jag. Då var det, men vad vet jag. Och så då var det ju väldigt liksom förutsättningslöst. Bara så, hej, här är min musik. Hoppas ni ska gilla det. Liksom. Mm. Jag hade ingen aning om vad som skulle ske.
Och sen så bara blev det så Grammis-nominert. Och sen fick det då en Grammis. Och sen det andra albumet. Då fick jag verkligen parera att tänka. För att inte drabbas av prestationsångest. Mm. Och jag fick jobba med att tänka. Jag är nyfiken. Mm. Jag leker med det här. Jag vill utforska samma uttryck. Och ta det vidare. Och inte tänka att jag skriver för någon annan. Jag skriver för mig. Vad vill jag säga? Vad tycker jag om för musik? Vad känns bra? Liksom. Mm. Men det är ju lättare sagt än gjort. Och sen så då... What? Den får också Grammys. Det är ju helt sjukt. Och nu har jag typ inte skrivit en låt sen dess. Nej men alltså... Okay. det är verkligen... Det är dels för att jag har spel, alltså så fort pandemins restriktioner släppte här i Sverige, vilket de ju gjorde för ganska länge sedan nu, så började vi spela mycket. Så jag har verkligen passat på att spela jättemycket. Och då hinner jag inte skriva lika mycket musik. Liksom. Men jag tror... Nyckeln för mig för att inte drabbas av prestationsångest och bara tänka att ett tredje album som inte blir Grammys-nominerat, det kommer vara ett misslyckande. Eller så. Mm. Alltså, för jag menar, så kan man inte tänka. Eller så bör man inte tänka. Och då tänker jag att så här, men jag måste inte visa allt jag kan med ett album. Jag kommer säkert göra fler album efter mitt nästa album. Och jag behöver inte visa hela mig själv och bevisa mig själv i det nästa. Och det är som det jag försöker liksom tänka på när det blir för mycket prestationsfokus. Alltså, det var ett långt svar. jag gillar långa svar. Bra. Tänker jag också, om du tycker du måste bevisa något, då har du berätt gjort det med två plattor som är Grammy-nominerat. Just det, så kan jag ju också tänka. Ja. Bra. Ja, visst, jag har redan gjort det. Mm. Det har redan gått mer än förväntat liksom, ja. Bra. Mm. Så att nu kan jag... det är sant. Nu kan jag ta det lite lugnt. Det var... Så hade inte jag tänkt. Alltid lurt att tänka lite positivt. Ja. Ja. Det måste man göra. Ja. Verkligen. Särskilt i dessa tider. Ja. Världen är kaotisk. Ja. Ja. Några negativa saker i världen. Mm. Mm. Men då har man heldigvis, som säger i Norge, mycket härligt och vacker musik att lyssna till. Ja, men det är ju det som är fint med kultur, att i såna här turbulenta, liksom för många traumatiserande tider. Och alltså det är ju alltid så, kulturen sätter ju alltid... ord på den gemensamma upplevelsen på något vis. I krig, i liksom revolution, då finns kulturen där. Kulturen är ju som revolutionen i Iran. Alltså, kulturen är ju en jättestor del av den revolutionen. All musik som sprids, poesi, konst, dans, alltså teater naturligtvis, filmer. Nu kommer en svensk film om liksom, ja men om flyktingkrisen 2015, 2016. Alltså det är ju liksom, ja, vi behöver kulturen. Mm. Litet brandtal, men så är det ju. Alltså jag gillar bla, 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 brandtal bla. För kulturen, alltså med det.
Ja, så det är bara några dagar kvar till du åker på turné i Norge. Hur känns det då för att starta lite poetiskt? Hur känns det då att vara Amanda Ginsberg idag? Ja, men just idag känns det bra. Just idag är jag jätteglad. Jag ska spela nu både imorgon och på lördag här i Stockholm, där jag fortfarande är. Och sen ska jag åka på min första turné i Norge, faktiskt. Och jag tycker att det är på tiden. Och jag är otroligt exalterad över... Ja, vi börjar i Oslo. Och sen så åker vi upp, upp, upp. Och det ska bli så häftigt att se den delen av Norge. Att upptäcka liksom hela de här nordligaste. Jag har aldrig varit så långt norrut. Liksom. För vi börjar då i Vadsö. Så vi är Kirkenes, typ. Alltså det är liksom... Ja, det är ju ovanför Sverige precis. Så jag är liksom... Det som är så himla roligt med det här yrket är ju att en får se så många platser som jag säkert inte skulle hamna på annars. Liksom. Även i Sverige, i Danmark, i världen. Så det är jag väldigt exalterad inför. Och känner mig liksom ganska lugn så. Bara, åh vad roligt det ska bli. Ja. Vad bra. Ja. Ja. Vi Så. får återkomma om 5 dagar, då kanske det är så. Ah! Ja, det kan gå lite upp och ner så. Alltså, det är ju så. En dag, precis som livet är, att ibland vaknar den upp och så är det bara inte, det är något som inte riktigt stämmer. Liksom. Och då får vi ha knep för att ta oss ur det. Liksom. Vilka knep har du där för om du till exempel blir nervös på scenen eller något sånt? Ja, alltså det kan ju vara knep för många olika saker. När jag väl är på scen så blir jag inte så nervös. Då är det som att jag vet vad som förväntas av mig där. Jag vet vad jag ska göra, liksom. Jag känner mig numera ganska trygg. Men det är viktigt att komma ihåg att andas. Det är en bra grundpelare. Att inte hamna för mycket, liksom. Och sen så som du sa, så att tänka positivt. Alltså det, att liksom påminna sig själv om vad jag har gjort, vad jag får göra, att påminna sig själv om att njuta. Att det här yrket som jag har, det är ju ingenting en väljer för att en tjänar så himla mycket pengar. Liksom. Inom min genre så är det så. Utan jag väljer det för att jag vill göra det. För att jag vill uttrycka någonting, jag vill vara i musiken. Och jag får göra det och folk kommer och lyssnar på det. Och då behöver jag liksom, det är en bra påminnelse för mig att så här, men jag gör ju det jag drömde om, det är ju det jag gör. Och så att fokusera mer på det än allting jag inte kan eller allting jag inte... Men jag menar, det är ju lätt att säga. Men jag brukar liksom ändå kunna... Om jag har en dålig dag så brukar jag ändå lyckas... Jag brukar lyckas vända det tills det är dags för konsert. Ja, jag tror jag också att jag är ju inte en artist eller musiker. Men jag tror också att bara det att andas är ju det hjälper. Ja. Ja, men det är många som, alltså, generellt så tror jag att vi skulle typ så här, det skulle vara en mer naturlig del av vårt,
Alltså om vi tänker att vi idrottar och att vi ska, det är mycket liksom prat om att röra på sig mycket och du ska röra på dig så här mycket per dag, gå 10 000 steg, gör det. Ihåg att bara så här, ibland måste vi bara andas djupt. Vi andas liksom, i vardagen kan vi andas väldigt högt upp i, alltså nu blir jag lite nördig, men vi andas liksom väldigt högt upp i kroppen, tror jag. Ibland är det bra att bara kanske lägga sig ner och tänka att så här, nu ska jag fylla hela magen med luft. Mm. Och kroppen slappnar av något enormt. Alltså jag har också haft så i perioder svårt att sova. Mm. För att tankarna snurrar. Och att andas då, det är liksom inte, det är inte flummigt. Det är inget abstrakt. Nej. Det är inget, det är liksom inte, det behöver inte vara ens att meditera, utan bara att bara andas in och ut och njuta av det. Det är så bra för pulsen och cirkulationen. Liksom. Ja. Alltså, hur hamnade jag här? Jag vet inte. Det är bara fint. Jag pratar. Alltså jag kan prata så fruktansvärt mycket. Förlåt. Ja, bra. Då behöver inte jag prata så mycket. Ja, men så bara, bla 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 bla. Ja, tack. Tack så mycket. Nej, alltså jag följer dig. vem vet vad vi ändrar, men jag gillar resan. Ja, det är bra. Du hör på Porträttpodden med Mats Lasse-Angås. Så om vi då ska ta till exempel den konserten i Tromsø, och vad kan publiken förebu sig på? Ja, de kan förvänta sig, vi kommer spela min musik som jag har skrivit själv eller tillsammans med andra. Mm. Alla texter är mina och ja, sådär. Och en blandning av de två album som jag har gett ut. Mm. Och jag har med mig ett underbart band. Pianisten Filip Ekestubbe. Vi har spelat tillsammans alltså vi har nog gjort så 250 konserter tillsammans de senaste 4 åren. Eller något sånt där. Alltså... Ja. Nu bara drog jag till med en siffra. Men något sånt. Vi spelar väldigt mycket tillsammans. Och han är också svensk. Sen så har vi Anders Fjellstedt. Som är dansk. Kontrabassist. Så himla fin. Och sen så har vi en norsk-dansk trummis med oss. Som heter Snorre Kirk. Och han är också otrolig. Så att liksom bara de var för sig är hur bra som helst. Och nu har jag alla de tre. Plus lilla jag då. Det brukar vara mycket, liksom, mycket spelglädje. Vi alla tycker att det är roligt att spela den här musiken. Jag kommer prata mycket. Så jag hoppas att alla ska förstå mig. Jag kommer prata, allting kommer vara på svenska. Och det är texter om vardagliga ting som många kan känna igen sig i. Sådär, jag tycker om att skriva om en liten stund. Till exempel att jag tappar bort min mobiltelefon. Eller jag tappar bort en tanke. Och det tror jag, det kan, var vi än lever i världen så kan vi känna igen oss i att vi liksom, vi tänker att vi ska göra en sak och sen så händer någonting och plötsligt kommer vi inte ihåg vad det var vi skulle göra. Nej. Det känns ganska universalt och sånt tycker jag om att skriva om. Men jag skriver också om kanske ibland lite ilands betraktelser. Mm. Kanske vi kan säga. Jag vill säga att det är mycket humor och
jag vill liksom beröra med humor. Kan man säga. Då kan publiken bara glädja sig. Ja, jag hoppas det. Ja, ja tror jag. Så alltså, ja. Inte glädja sig, då har man inga följelser i kroppen. Nej. Nej, alltså ett litet skratt kommer alla få. Ja. Ja. Eller en fin stund. Liksom. En ja. Fin stund, ja. Det är också vackert. Det finns också vackra stunder. Det är inte bara så... Mycket jazz och improvisation. Det är jazz och det är improvisation. Men det är en ganska lättillgänglig jazz. Jag brukar säga att även den som inte är jazzfrälst. Den kan liksom finna referenser i min musik. Och känna igen sig i musiken. Mm. Och gilla den. Jag har en stor publik som... Det är många som kommit fram så efter konsert och varit så... Åh, det här var min första jazzkonsert! Det var ju jättekul! Och då är jag så, ja, jag vet! Ja. Det var bra att du kom hit! Vad bra att du liksom testade någonting som du inte riktigt visste hur det skulle bli. Liksom. Mm. Storstadens brus, från trängsel och kaos. Låt mig ta dig med, ut bland kobbar och skär. Vi seglar ut, dit vindarna bär. Jag vill ha dig med, i min havsmelodi. Nu passar vi på, sen sommar förbi. Så kastar vi loss, och ger oss av. Vi sätter segel på öppet tag. Sakta fram när havet förför. Vinden är varm när vi surfar. Jag har lyssnat mycket på din musik. Men jag förberedde mig till det här samtalet. Jag tänker, kan också vara fel, men alltså, jag tänker, när jag hör din musik så tänker jag på Monica Zetterlund. Och det, alltså det sättet att förmedla historier genom musiken, är det, alltså, vad tycker du om den sammanligning, jämförelsen? Just det, ja. Den jämförelsen. Ja. Ja. Jo, men jag förstår verkligen det. Och jag är ju också inspirerad av den musiken som skapades under hennes storhetstid. Mm. Eller vad ska jag säga, alltså 50-60-talet. Liksom då vi har olika svenska liksom kreatörer då. Det fanns bland annat Hasse och Tage som har gjort jättemycket revyer, och Tage Danielsson. Mm. Då har ju skrivit, både Hasse Alfredsson och Tage Danielsson har skrivit mycket text till jazz. Och Monica Zetterlund sjöng mycket av deras texter, många av deras texter. Sen så har vi också Beppe Wolgers som skrev mycket texter till musik som andra skrev eller sådär. Mm. Och så finns det ju jättemånga mer med dem. Povel Ramel, Barbro Hörberg, liksom. Det finns fler helt enkelt. Men vad de gjorde ofta var ju att ta kanske ganska allvarliga ämnen och blanda in en del, hel del humor i det. Mm. Och igenkänning, och att vrida och vända på ord, att liksom ha lite finurliga formuleringar. Mm. Och det är jag väldigt inspirerad av. Det tycker jag själv är väldigt roligt. Jag tycker det är roligt att använda språket så. Mm. Och så att när jag nu gör liksom en melodiös jazz på svenska, då blir det väldigt snabbt att vi hamnar i Monica Zetterlund referensen för hon är så, hon var så stor, hon var så bra. Hon hade verkligen något att berätta.
Och det är klart att jag som svensk jazzsångerska liksom har präglats av henne. Men jag skulle säga att jag har lyssnat precis lika mycket på typ Beyoncé som jag har lyssnat. Alltså jag har nog lyssnat mer på Beyoncé än vad jag har lyssnat på Monica Zetterlund. Eller mer på, vad ska vi ta, typ Queen. Alltså jag har lyssnat väldigt brett liksom. Jag har en bred musiksmak, en relativt bred musiksmak. Och jag skulle, och av jazzmusiker, av jazzsångerskor, då är inte Monica den jag har lyssnat på mest. Men för att jag gör det här på svenska, i den här melodiösa jazzen, då påminner ju det väldigt starkt om Monica Zetterlund. Så det är ganska vanligt att min publik tänker på henne. Men jag är själv lite försiktig med att säga så, det påminner om Monica Zetterlund. För då tänker jag, tänk om någon kommer på konserten och så, nu ska jag få höra något som påminner om Monica Zetterlund. Och så tycker den inte alls, det här var ju inte alls lika bra som Monica Zetterlund. Då blir den personen besviken. För jag kan ju liksom bara vara jag. Jag är inte ute efter att försöka vara nästa Monica Zetterlund liksom. Och så. Men det är ju en enorm ära att bli liksom jämförd med henne. Det är ju jättestort. Ja. Du blir inte irriterad eller arg? Nej, gud nej. Okay. Nej. Verkligen inte. Okej. Okay. Jag tänker, när jag lyssnar på din musik så känner jag att jag blir med på en slags resa. Jag vet inte riktigt var, men kanske en rökig klubb i Berlin på 20-talet blandad med en typisk svensk skärgårdsidyll. Eller något sånt. Alltså, så små världar som skapas genom låtarna. Och ett album blir ett univers fyllt av berättelser om vad ska man säga? Berättelser om vad det innebär att vara en modern svensk kvinna idag. Är det en okej beskrivning? Ja, alltså det tycker jag. Mm. Jag tycker att det är en fantastisk beskrivning. Om det är så det känns, så är jag väldigt nöjd. För att jag gör ju då den här musiken som påminner om en musik som gjordes för 60 år sedan. Men jag hoppas att, för att jag liksom är 90-talist, jag lever i en helt annan värld med helt andra influenser än vad de här männen som jag rabblade upp då, som skrev musiken ofta. Jag lever i en helt annan värld än vad de gör, så hoppas jag att det, liksom, att det då också kommer prägla min musik. Liksom. Jag vill ju inte och ta upp det som jag tänker på, det som jag frågar mig själv liksom i livet. Ja, så tänker jag också, det är nog av män som har skrivit texter, och så vi, jag behöver i det minsta mer input och mer historier från kvinnor. Så ja, men det blir ju speciellt, för ibland frågar, jag engagerar mig en del för jämställdhet inom jazz Sverige. Och då en gång var det en som frågade mig, så, men vad ska jag svara när min lärare säger, ja, men varför ska vi ha kvinnliga trummisar? Varför behövs det? Det behövs väl inte? Alltså, typ. Det spelar väl ingen roll om det är en kvinna eller om det är en man. Men då tänker jag det att, men alltså, vi skulle aldrig tänka att så här, bara kvinnor i 30-årsåldern ska skriva noveller. Då skulle vi bara få en typ av berättelse. Liksom. Vi behöver att alla känner att så här, det här är någonting som finns tillgängligt för mig. Det här är någonting som jag får göra. Det här är någonting som jag kan göra. Och att då
För att vi behöver allas berättelse. Annars får vi inte en, annars får vi en ensidig bild av vår verklighet. Liksom. För kulturen speglar verkligheten. Mm. Och det är ju så väldigt mycket inom jazzbranschen och inom musikbranschen och inom många branscher generellt, att den är dominerad av män. Och det, den har ju varit det. Och, den, och vi jobbar verkligen för att den ska sluta vara det. Mm. Men ja, alltså det känns viktigt då att jag vet inte hur jag ska sy ihop det här, men men bara att så här, ja, alltså vi behöver alla berättelser. Och mm. det är väldigt, jag är väldigt glad att min musik, liksom även om jag är kvinna och är 30-årsåldern, så har jag liksom folk i publiken som är en 60-årig man, en 15-årig kille, en 15-årig tjej, en 45-årig kvinna eller allt emellan. Alltså, det är liksom, jag är väldigt, väldigt tacksam och ganska stolt över att jag har en bred publik. Liksom. Ja, så när man skriver musik som är så universell att man, alltså, alla kan känna sig igen i dina texter, Då har man plötsligt killar på 60 och tjejer på 15. Alltså du favnar så brett i din musik att alltså du träffar alla, tänker jag. Ja, men det är ju helt, det är väldigt, ja, men alltså jag är så himla glad för det, att det blivit så. Det visste ju inte jag, eller man ska säga. Alltså, men det har blivit så, och det är jag väldigt glad för, såklart. Mm. Oh, ja. Och jag tror inte du sätter dig ner och tänker, okej, nu ska jag skriva en text för en 60-årig man. Nej, och inte heller tänker att så här, jag får inte skriva om det här, för det kan bara den här personen relatera till som är så här. Utan liksom, jag skriver om det här som jag bryr mig om. Ja. Eller som jag kanske tycker är lite roligt. Eller som jag tycker är, ja, som jag tycker har något. Och då kan du vara en 16-årig kille eller en 60-årig man eller kvinna eller ja, som helt enkelt känner igen sig. Ja. Vi är ganska lika, alltså vi människor. Det är fascinerande hur liksom gränser kan få oss att tro att det är så stor skillnad på oss. Men liksom, jag brukar ofta tänka att så här, jag är inte så unik i den här jobbiga känslan. Mm. Liksom. Jag är inte speciell bara för att jag känner så här. För jag tror att det finns jättemånga, fler än jag, som tänker på precis samma sak eller kämpar med precis samma problematik. Liksom. Oavsett vilka vi är. Det som gör det annorlunda, alltså positivt annorlunda än om jag skulle skriva en text, är att du har det sättet att titta på världen som jag finner otroligt vacker, som både fångar ett ögonblick i en 3 minuters låt som både kun Amanda Ginsberg kan laga. Tack! Du hör på Porträttpodden med Mats Lassiangos. Jag försöker alltid, Amanda, alltså, hitta något jag har gemensamt med mina gäster. Så något som för oss närmare. Och utifrån min research, alltså vi läkar inte podcast, jag har gjort min research. Ja, det känns ju väldigt professionellt. Ja. Jag har, så vitt jag har förstått det, så vi båda är lika bra på att starta dagböcker fulla goda avsikter. Men kanske inte lika strukturerade när du kommer till att fortsätta skriva i dem efter en veckas tid, eller hur? Ja! Var har jag sagt det här? Vad roligt att du har hittat det. Gud, jag måste ju skriva en låt om det här, känner jag nu. men
Ja, visst. Ja, berätta du. Vad är det? Ja. Man får en känsla av att det vore bra att skriva av sig. Eller det vore bra att skriva lite varje dag. Nu ska jag ta upp det här igen. Och sen, alltså, vad händer sen? Livet händer. Exakt. Ja, alltså ja. Jag har köpt mig en ny bok som jag ska skriva i. Börja på 1 januari. Tänker jag, ja, nu ska jag skriva varje dag. Och ska ha en plan och ska vara strukturerad. Och jag ska skriva mina drömmar och hopp. Och så går det möjligen en vecka, kanske två. Och så, ja, har jag glömt det eller jag hoppar över en dag eller jag tänker, men det är inte så viktigt. Och så börjar jag skriva frågor till podcasten min istället och tecknar dåliga teckningar och vad önskar jag till middag. Och allt bara försvinner i det rara, konstiga rummet som heter min hjärna. Ja. Ja, men visst, det är så. Och jag tror inte ens att jag har lyckats i en vecka. Alltså jag är imponerad. Mm. Men för jag har också tänkt så, för att jag skriver ju, ja, för jag skriver ju mycket texter. Och då har jag tänkt att det kanske vore bra för mig att skriva dagbok för att liksom hålla igång skrivandet. Och så då försöker jag liksom, jag försöker så här effektivisera min process så att jag ska vara duktig. Och skriva stora tankar, liksom. Ja. Och sådär. Och sen så blir det bara så här. Hej, hej. Ja, idag så har jag gjort... Hej, dagboken. Hej, hej. Idag så gick jag upp 7:30. Och sen så gjorde jag det. Det har varit en ganska bra dag. Alltså, ja. Då blir det bara så. Jag åt tacos. Alltså, det är liksom... Det är sådär. Varför ska jag skriva ner det här? Mm. Liksom... Hur ska det här ta mig framåt? Ja. Om det är det jag vill med det. Mm. Och sen så har jag också ganska dåligt minne. Och då har jag tänkt att det kanske är bra att sammanfatta sin dag. För att gå igenom liksom, och se om jag kan få ett bättre minne av det. Och bättre komma ihåg saker. Mm. Men jag kommer inte ihåg att skriva i boken. Så det är kört, liksom. Ja. Ja. Nej, jag har fått alla möjliga olika tips om så. Jag köpte en sån här 5-års dagbok. Mm. Så då ska man ha den i 5 år, helt enkelt. Okay. Och den är ganska tjock. Men då, och så varje blad är en dag, 1 år. Eller, varje blad är alltså en dag, 5 år. Så du skriver bara på 4 rader ska du skriva någonting. Liksom. Mm. Och det är ju ganska, det är ganska överkomligt. Den har jag i alla fall då och då skrivit i. Ja. Men ja, jag är så imponerad av folk. Det verkar så roligt. Alltså mina föräldrar är ganska gamla. Och de har några grannar som har skrivit dagbok liksom, typ hela sitt liv. Mm. Och så de kan gå tillbaka till så... Ja, vad är det för datum idag? 9 mars 1976, liksom. Mm. Vad gjorde jag då? Ja. Och det verkar ju roligt. Alltså, ja. Men jag lyckas inte med det, nej. Nej. Nej, alltså jag tänker om någon hittar mina dagböcker så vill de tänka att det här är en man som inte vet hur man lever. som behöver hjälp med något. Vet inte helt vad. Och han åt tacos. Och det var det. Ja. Så dog han. Eftermälet. Ja. Det är det du lämnar efter dig. Ja, visst. Ja. Här vilar Mats Jangos. Han åt tacos. Ja. Och skrev inte klart dagböcker. Nej. Ja. Vad roligt att du hittade det. Ja. Jag hittar, alltså min research är ofta på sådana ting som du inte blir frågad om varje dag. Jag tänker, då är det ju lite tråkigt för dig att sitta här och svara på detsamma
hela tiden. Så. Ja, men det blir ju mer samtal också då. Ja. Alltså, ja. Mm. Ja. Och det tycker jag är fint. Ja, jag med. Verkligen. Ja, ja bra. Så jag, alltså vi hoppar lite fram och tillbaka. Mm. Men du är ju då kommer från en mycket stor familj med 5 syskon. Ja, precis. Jag har 5 halvsyskon, vilket innebär att vi inte har samma mamma och pappa. Liksom. Mm. Och jag har några på min pappas sida, några på min mammas sida. Okej. Okay. Mm. Men alltså, din musikglädjen, den är stor hos alla? Ja, absolut. Den är särskilt stor hos några, men alla är verkligen uppvuxna med mycket musik. Mm. Och, ja. Flera som, eller jag har en syster som heter Sofie Sörman. Så vi har samma mamma. Mm. Och hon flyttade till Paris när jag var 10. Mm. Och för att satsa på musiken liksom. Mm. Så hon är den som är, ja, det är vi två som är yrkesverksamma musiker kan man säga. Mm. Vad är det då? Så jag vet ju naturligtvis inte. Men vad är det då? Alltid en plan mot att Amanda skulle bli jazzsångerinna? Nej, verkligen inte. Okay. För att jag är då vad vi på svenska kallar sladdis. Mm. Alltså jag är mycket yngre än mina syskon. Mm. Det är långt emellan oss liksom. Så min stora syster var då 20 någonting när hon flyttade till Paris och jag var 10. Och så tänkte jag, ja men så som det är i början, en ska starta upp sin karriär och musikeryrket är enormt, det är jättehård konkurrens. Mm. Och jag tänkte så, det där verkar alldeles för jobbigt, du har inga pengar och bara, det här verkar så slitsamt. Mm. Nej, jag ska göra någonting annat, liksom, tänkte jag. Och men så jag har haft många olika drömmar. Jag dansade jättemycket när jag var liten. Mm. Så jag tror en del av mina föräldrar kanske trodde att det var det jag skulle hålla på med ett tag. Men sen så liksom slutade det med det ganska tvärt. Och så tog musiken över mer och mer. Och sen inför gymnasiet så sökte jag musik. Mm. Och kom in på det. Och sen efter gymnasiet så var jag lite så, ja men nu har jag gjort ganska mycket av det här, det vore ju roligt att testa lite till kanske. Så jag tog lite privatlektioner och jobbade och sen så började jag på en folkhögskola. Har ni det i Norge också, säger man så? Det är som högskoleförberedande nästan kan man säga, eller så. Så gick jag på folkhögskola och sen så började jag på musikhögskolan i Stockholm. Men hela tiden har jag varit så här, jag är inte säker på att det är det här jag ska hålla på med. Och det är av massa olika anledningar. Dels för att jag tänker att det finns så mycket som är intressant att jobba med. Liksom. Men också för att jag ibland kunde känna att andra hade sån himla hunger och motivation. Mm. Jag hade inte det. Jag var lite mer så, testa lite det här, testa lite det där. Jag kände inte riktigt att jag hade hittat min grej. Mm. Vad var jag bra på? Mm. Eller så. Och det tog mig till typ sista året på musikhögskolan på den kandidatutbildningen jag gick då. Och att liksom, då började jag skriva musik. Och då kände jag lite så, aha, det här kanske är något. Men då hade jag ju liksom inte skrivit musik innan dess. Så att, jag menar, om man skriver musik när man är typ 14, då kan man ju komma undan med massa fjantiga, banala grejer. Ja. Men om man skriver musik när man är 23, 24,
då kan man inte riktigt komma undan med lika mycket. Inte när man ska vinna Grammys, nej. Inte om det är målet. Nej. Nej. Nej, men exakt. Och sådär. Och sen så efteråt, efter musikhögskolan, så tyckte jag nästan inte att det var... Alltså jag har pendlat väldigt mycket, helt enkelt. Mm. Jag har varit så... Nej, men det här är liksom för... Det blir för mycket prestationsfokuserat. Eller det är liksom... Jag känner inte att jag... Vill jag lägga så här mycket tid som jag måste lägga på det här för att verkligen nå ut med det och kunna leva på det? Mm. Är jag beredd att lägga all den tiden? Eller vill jag göra någonting annat som skapar en lite tryggare vardag och så? Men jag är ju väldigt, väldigt glad att jag till slut fattade både mod och... men jag tog modet till mig. Och också att jag slutade prokrastinera. Liksom. Ja. Och sen så bara, nu spelar jag in det här. Vi börjar där. Så ja. Får vi se. Liksom. Ja. Ja, det blev ju bra till slut. Det gick ju bra. Ja. Men det kan vara, alltså jag tänker om en... För den som går i typ gymnasiet eller den som går på folkhögskola. Och det, ibland kan man höra liksom att... jag kunde höra många som sa så här... det var liksom, det har alltid funnits musik för mig. Jag ska alltid hålla på med det. Jag har inte haft något alternativ sedan jag var 4 år. Typ. Alltså, och för mig är det bara... Nej, det har inte varit så alls. Utan jag har varit jättetveksam. Mm. Ingen press hemifrån att det är det här jag måste hålla på med. Eller snarare tvärtom kanske. Att, men, eller, nej, de har varit så, ja men testa det om du vill det. Ja, väldigt schysst. Okej. Okay. Attityd. Så det är inte så, Amanda, sätt dig här. Här är Monica Zetterlund. Hör på dig, hela plattan. Ja, nu ska vi analysera. Ja. Vad lägger Bill Evans för kort? Nej, men ja. Okay. Nej, inte så. Nej, okej. Okay. Tiden går snabbt när man har det roligt. Ja. Men jag tycker man ska gå lite mer det roliga, lite mer avslappnade. Så vad känner du dig mest avslappnad? Alltså är det Allsang på Skansen till exempel som vi i Norge kan alt sang på grensen, eller til eksempel små intima jazzscener der du eventuelt får en mer direkte kontakt med din publik. Altså det er jo svårt at være avslappnad inför typ så här, en publik på 1 miljon eller vad det är för någonting, jag vet inte. nej, men jeg känner mig ju mest avslappnad på liksom jazzklubben. Där tycker jag att min musik också kommer till sin rätt. Och jag tycker att det är väldigt roligt med kontakten med publiken. Mm. Och att under konsertens gång se om vi kan lite bygga en relation till varandra. Mm. Eller åtminstone de, ja men den är ju inte helt jämn åt båda hållen. För de är ju många som jag tilltalar samtidigt. Mm. Men ändå. Jag gillar det här när det kan bli lite spontant. Och inte är så Allsång på Skansen där det är liksom koordinerat. Nu ska du titta dit 2 sekunder. Sen ska du göra så. Och så liksom ska man också försöka se ut som att... Man ska också försöka berätta någonting samtidigt. Ja. Men de som jobbar med det här programmet och den typen av produktion, de är ju så himla avslappnade. Mm. Ursäkta. Så det smittar av sig. Och det blir ändå en otrolig... De skapar verkligen en väldigt god stämning. Men jag trivs väldigt bra i att vara i ett litet format där jag... Alltså där jag får en hel konsert där jag kan ta tid på mig. Mm. Ja. Mm.
Det får du i Tromsø. Ja. Kan jag lova dig. Jag hade alltid en slags intryck av jazzen som något esoteriskt, något som jag inte riktigt kunde förstå. Och en slags bild av en galen saxofonist som går vild på scenen i 15 minuter. Det är ju förstås inte så, men alltså, har jazzen fått en slags oförtjänt dåligt rykte som något svävande och elitärt, eller är det bara jag som behöver köpa mig? Nej, men alltså jag tror absolut att den har det. Jazzen är ju från början liksom en musik som kommer ur folket. Alltså den kom ju från USA. Den härstammar ju från liksom bluesen, från spirituals. Som det är ju det den kommer ifrån. Det är ju verkligen den afroamerikanska musiken, själen. som liksom jag här borta i Sverige ska försöka förvalta på mitt sätt. Det är en musik jag älskar. Men den har då på många sätt liksom blivit elitistisk. Mm. Och ganska homogen. I alla fall i Norden. Mm. Men precis som alla genrer så finns det ju inom jazzen ett så otroligt brett spektrum av olika stilar. Precis som vi har liksom, vi kan ha heavy metal eller så death metal eller vad det nu heter, som bara är så här liksom hysteriskt, vilket min man tycker mycket om att lyssna på. Jag inte lika mycket. Nej. Och sen så har vi ju liksom en mer och sen så har vi en rock som mer är åt ett pophåll liksom. Och allting här ska ändå gå under rock. Ja. Eller vi har indie-pop. Alltså poppen har ju också liksom svårare, mer så transgrejer där vi liksom bara... Så jag tänker att alla genres har ju sina mer lättillgängliga och svårtillgängliga bitar. Men vad jag då kanske tycker är lite synd med hur liksom... den musiken vi matas med allra mest, alltså går vi in i en affär, så är det en väldigt enkel musik skulle jag säga. Alltså den är inte komplex på det sättet att den innehåller många ackord. Eller den är väldigt tydlig för oss för att vi ska känna igen oss snabbt. Och när vi blir så vana vid att ha liksom musik som är som i en formel, så blir det ju svårt att då orientera sig i musik som inte är lika tydlig. Mm. Och jazzen är inte lika tydlig. Nej. För oss längre. Mm. Och därför tror jag att det är bra att utsätta sig för all slags musik, för att då kommer den liksom uppskatta musik mer. Mm. Helt enkelt. Den kommer uppskatta all slags musik mer. Och det finns många liksom... Att vara nyfiken är alltid en bra utgångspunkt. Mm. Men sen finns det ju jazzen som är liksom en saxofonist 15 minuter. Liksom. Mm. Och det är ju kanske inte den typen. Jag kan bli imponerad av det. Eller... Och jag kan till och med bli inspirerad att så här, wow, där var en snygg melodi, den kanske jag ska låna eller något sånt. Men det är inte den musiken jag lockas till själv eller vill skapa själv. Nej. Och det är väl att jazzen liksom... det är oförtjänt tycker jag att den bara ska... Att det är många som så här bara säger, nej, jazz, det är inte för mig, det är för svårt. Mm. Liksom. Nej. För att ingen som spelar jazzmusik vill ju få någon annan att känna sig dum. Nej. Vi vill bara
berätta någonting i vår genre med alla verktyg som finns i den genren. Mm. Ja, det här är något jag brinner för. Okay, ja. Men det är liksom, jag tror också att, alltså, för att väldigt många som spelar pop idag, jag tänker typ de som är ute med de stora skandinaviska popartisterna, liksom, de, alltså om vi tar Sina Bosi eller liksom även Sara Larsson, alltså de har ju musiker som har gått en jazzutbildning. För att i jazzen så finns allting. För att poppen kommer ju också från liksom bluesen, rhythm and blues, jazz. Det har ju liksom, det är en vidareutveckling av de här. Och hade inte jazzen funnits, hade inte det funnits liksom. Och hela improvisationsbiten i typ i rockmusik till exempel. Och så. Bla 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 bla. Jag drar ut på tiden, men liksom, jag tror att i jazzen finns väldigt mycket att känna igen sig i, om man ger en chans. Mm. Ja. Alltså, man må inte föla att man må vara så otroligt intellektuell för att nyta jazzen. Nej, absolut inte. Utan jag tänker, man kan tänka så här, första gången man ska gå någonstans, alltså om jag tar buss, kliver av busstationen och så tittar jag så Google Maps, var ska jag gå? Så kan det kännas som att det tar väldigt lång tid att komma fram. För jag vet inte riktigt var jag är på väg. Jag vet inte riktigt hur lång tid det kommer ta och sådär. Men när jag sen går tillbaka för att liksom... När jag går tillbaka till busstationen efter att ha varit på min destination och sen går tillbaka, då kan vägen kännas kort. Ja. För jag känner igen mig. Mm. Och så tror jag att det är med musik också. Oh. Att liksom, första gången vi lyssnar på någonting helt nytt så kan det kännas... Vi kan inte orientera oss. Mm. Liksom, vi har ingenting att ta fäste vid. Men när vi sen lyssnar en andra eller en tionde gång, då har vi lärt oss att orientera oss och det känns inte så långt att gå. Mycket fin bild på det. Bara för att ta något som helt avslutningsvis, ta något som du nämnde i början, alltså det är en lättbenad jazz, men det är på ingen måte en lätt musik, det är mycket sofistikerad musik, tycker jag. Och en musik som utmanar publiken till att tänka och föla och lära mer om sig själva och dig som artist. Så jag gläder mig mycket till din konsert i Tromsø. Det finns några biljetter kvar, inte så många, så var snabba, folkens. Ja. Ja, så då tycker jag att det är på sin plats att säga tack så mycket, Amanda, för att du önskat att vara med i den här episoden. Tack så jättemycket för att jag fick vara med. Verkligen, det var väldigt trevligt och roligt. Ja, så fint. Du har hört på en episod av Porträttpodden med mig, Mats Lasse Jangås. Och min gäst i den här episoden var den svenska jazzsångerinna Amanda Ginsberg. Min tack till Amanda för att du tog sig tid att vara med i den här episoden. Har du gjort någon tanke med du har hört på? Har du ris eller ros eller tips som ska komma, så kan du rätta till Porträttpodden sin Facebook-sida eller på e-post till porträttpodden@gmail.com. Alla lydklipp i den här episoden är benytta i henhåll till citaträtt. Porträttpodden arbetar i henhåll till vad som plakatens regler för god pressecheck. Tack för att du hörde på. Och vi hörs snart igen.